Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play The Legend of Zelda Majora's Mask. Och nu när vi har pilbågen och går tillbaka till första dagen så kommer pilarna att visa oss vägen. Fast vi har ju inga pilar så det går ju inte. Men vi kan i alla fall göra ett par minispel, i alla fall ett här i Clooktown. Det är Clooktown, Clooktown. När vi har pilbågen. Så kan vi bland annat göra det här och ett annat som är ute i närheten av Southern Swamp. Men vi kommer att börja med att gå in i den här affären med någonting som ser ut som en... Jag vet inte vad de heter, de här fina, typ Octorok. Och någonting som ser ut som en mustasch eller om det är klor som hänger ner. Jag vet inte riktigt. Men jag ska bara prata med dig som står med händer stora som dasslock. Har du precis varit på tog? Jag ser inte ens sina ögon. Har du någonting du vill dölja för mig? Eller, ja, jag vet inte riktigt. Men han är i alla fall butiksinnehavare här. Och vi ska spela ditt lilla spel efter dina regler. Vad har du egentligen i in-store? Vad det nu motsvarar. Vad har du egentligen planerat för mig? Men det här är riktigt svårt. Och vi måste ha pilbågen för att kunna göra det här. Det kommer att vara ett minispel. Ungefär som slangbällspelet när man är liten i Ocarina of Time. Eller när man har pilbågen som vuxen. Så gäller det att Link har sovit ordentligt och fått i sig sitt morgonkaffe. Eller så små barn dricker väl inte kaffe, men... Så att han är skärpt i alla fall, för det måste vi verkligen vara här när vi ska skjuta de här grejerna som kommer upp. Och så måste man självklart vara ganska snabb. För att de här är bara uppe för en begränsad tid. Och ja, sen så kommer de att försvinna ner. Och man måste också komma ihåg mönstret som de kommer upp i, för ja, det kommer alltid vara samma mönster varje gång. De kommer inte ändra ordning eller någonting, så att det är väl det enda som gör det liksom någorlunda enkelt. Man får inte träffa de blåa, för då så kommer de att dra av tid så att man får mindre tid på sig att få in. Jag tror det är 50 träffar man måste få in. Det blir många dejter och bio där. Skit, där träffade jag den blåa där. Det gör så ont också. De tycker det är så jobbigt så att de pustar ut. Men Link kanske tycker att det är trevligt för att... det var de här fienderna är det ju egentligen från början som han påträffade så mycket i Ocarina of Time. Och den där som blockerade hans väg in till Deku Palace så att... då är det väl en slags ljuvhämnd för Link. Well, look at that. You hit 42. That's a new record. Well, here we go. Varje gång man får ett speciellt score, nu fick vi Large Quiver här så att vi kan hålla mera pilar, upp till 40 stycken. Link har dock ett bra tag kvar till 40-årskrisen. Men om man får ett score så kommer det att räknas som ja, ens högsta just då. Och för varje gång man slår det så kommer man att få 50 rupees. Så nu måste vi alltså få bättre än 42 för att ja, kunna få mer pengar så att vi kan fortsätta försöka. Wish me luck, säger jag bara. Jag visar i alla fall on camera en gång till. Och går det inte bättre så kommer jag att börja klippa. Så att det inte blir allt för långrandigt. För att vi ska ju inte ta på oss en tröja med ränder på nu precis. Men man måste... Ja, det är egentligen bara liksom att ha koll på mönstret här. Det är alla möjliga geometriska figurer som de representerar här. Det är både trekanter och fyrkanter. Så att man får sig en liten trevlig geometrilektion här samtidigt. Ja, Link måste bli trött i handen av att liksom bara dra tillbaka här pilbågen och sådär. Åh, kan du sluta skjuta den blå? Bara för att väggen är blå så betyder inte det att du ska skjuta på den som är blå bara för det. Jag vet att det är en skön och lugnande färg. Och här så måste man behålla lugnet och kylan. Som Falcon-reklamen är det väl. Ice cold. Och jag kommer inte få mycket bättre här. Jag kommer precis få 42 som var precis samma som innan. Så... då kommer jag inte få några pengar. Dags att gå till frisören och börja klippa kanske. Okej, nu fick vi i alla fall 47 så det är i alla fall lite bättre. Så att nu får vi i alla fall 50 rupees.
får i alla fall något betalt för ansträngningen och svetten som lackar i lynxpannan. Även fast ni inte ser den där, så finns den där även om seeing is believing. Eller vad tror du? Du tittar väl mest ut i det blå och hoppas att du kan få lite pengar så att jag upp på plattformen kan gå för lite mera suckande och pustande när jag träffar dem med pilarna. Men här, kom igen Link, det här är inte... Ser du stjärnan i det blå, ta en sup så ser du två. Eller Nalle har ett stort blått hus. Det här är att skjuta Octorok så att de pustar för att de tycker det är så skönt och få ett bättre poäng än vad du fick tidigare. Alltså 40, det räcker inte någonstans. Du måste ha minst 10 till. Åh, herregud. Alltså nu har jag för lite pengar igen för att kunna köra det här. Det är helt jävla omöjligt att klara det. Seriöst, alltså jag fattar inte varför jag ska suga på det här så jävla mycket. Alltså stå inte bara där, ta bort den här jävla bokstaven så att det här blir möjligt. Åh, så nära igen. Oh, snälla, kan inte låta mig få klara detta. Sluta plåga mig, och det har fortfarande inte tagit bort den där bokstaven. Pengar hjälper mig inte, jag vill ha det bättre priset. Jag inte tänker spoila vad det är förrän jag klarar detta. Jag börjar bli så trött på detta nu, åt helvete med de här jävla pilarna. Och så sparkar du ut mig, ser du inte att jag fortfarande skjuter i desperation och jag vill så mycket få den här hjärtdelen. Gubbjävel. Alltså nu orkar jag seriöst inte mer. Jag går och tar någon annan hjärtdel för jag kan fan inte klara den här jävla skiten. Och jag orkar inte slösa bort mer tid på det. Orkar inte slösa mera pengar så jag måste gå och råna en bank eller någonting. För det måste man fan göra för att klara det här minispelet. Jag går och tar några hjärtdelar ute på Terminafil istället och sparkar upp lite gräs så att de slipper ha en gräsklippare för att kunna hålla efter den där gräsmattan. Så vi ses i närheten av ingången till Southern Swamp där vi har en liten hemlighet. Vad kan det vara det som att läsa ut x i ekvationen? Och vi dansar nästan som om vi är på is, fast det är gräs. Var medveten om att det är det som gör underlaget, som gör skillnaden på underlaget, Link. Nu ska det finnas här, där de har varit lite slarviga med att klippa gräset, till skillnad från här. Så är det några fjärilar som flyger där borta. Är det någon god mat som de har hittat där borta? För det är väldigt många, en grupp som flyger där! Och inte ensamma. Det är det som gör skillnaden. Så har vi den här ananasen, eller vad det ser ut som har fått en lite udda utväxt på de övre regionerna. Så kommer den att flyga efter den för att visa sina flygplanskills, att den faktiskt är färdigutbildad pilot. Så ska man bara hugga på, jag vet inte riktigt vad man ska tänka på det där som med svärdet, antar jag, tills den dör. Dö kanske. Nej, du vill fortfarande leva. Ungefär som Celine Dions låt I'm Alive. Men där så dog den äntligen. Du är seg som en seg godisrotta. Så lämnar du en liten kista i mig. Dina sista käraste ägodelar i livet. Vad kan det vara? Kan inte vänta. Tror vi väl. Link böjer sig ner i kistan. Hoppas att han inte börjar sig ner sådär för att spy, för det gör jag just nu på det där jävla pilbågsminigamet. Jag ursäktar att jag är så sur, men jag var så nära och klarade flera gånger. Och sen så misslyckades jag bara ändå med typ en kvar. Så jag ursäktar, jag ska inte låta det gå ut över er allt för mycket. Jag ska faktiskt försöka ta en hjärt,
del som är i det där hålet med de där två jättedinosaurierna nu när jag har lite mera liv i alla fall. Och så får jag ett nytt hjärta också om jag klarar det. Så vi ses där borta om en liten stund. Okej, ner i The Black Hole of Doom. Jag kunde inte bestämma mig där. Vad kan finnas i ett svart hål? Vad blir det om man sugs in i ett svart hål i rymden? Blir det evigheten då? Jag ska se om jag kan visa dem här åt vilket håll vi ska gå med hjälp av mina pilar som jag har ritat på golvet. Ska vi se om jag kan skjuta med... jag kan inte skjuta dem... Ja, det funkar ju faktiskt. Så det kanske är lite effektivt än att bara hålla på och hugga på dem hela tiden, så spetsar man dem i bakdelen. Det är väl mysigt det. Så är det bara att se om du kan vända andra hållet till. Jag vet att du gillar det bakifrån och det gör han här också. Titta på mig så där, så får du en pil. Jag tror dock att de är ganska sega att döda ändå. Det går fortare när man har fått bomberna och när man slåss i en lite annorlunda form än tidigare, men inga metoder är dåliga metoder, eller vad man nu brukar säga. Jag vet dock inte hur bra koll de här har på det ordspråket, men det funkar ju faktiskt med pilar. Första gången jag har dödat dem med pilar faktiskt, men man måste ju ändå börja någonstans. Om de här pilarna satt kvar hade du haft väldigt många pilar som visade vart du skulle gå någonstans. Och du får nu sista anvisningen, eller nej, det var inte sista. Kanske kommer den nu. När du andas eld, har du ätit chili eller något annat kryddstarkt? Ge mig receptet på den där maträtten som får dig så het. För det hade väl Link velat bli så att han får mycket av damernas uppmärksamhet. Om man vill tro X-reklamen i alla fall, det är ju inte sant, men... Det är väl typ önsketänkande att typ alla killars dröm att det ska vara så. Och kanske Links också när han öppnar kistan. Frågan är om han luktar i kistan också eller om han liksom bara kollar ner. Det lämnar vi åt fantasin, men vi har i alla fall fått två hjärtdelar i det här avsnittet. Så jag ursäktar för att det inte blev så mycket progress i det här avsnittet med det där shooting minigamet. Funderar nästan på att ta det off screen, för jag on camera så får jag uppenbarligen inte till det som ni har sett nu. Men vi ses i... kvällen är rakt där. Ursäkta. I nästa avsnitt av The Legend of Zelda Majora's Mask. Då jag kommer göra lite mer minigame, kanske. Om jag ska klara ut det on camera ändå, vet jag inte. Och fixar en grej som kan vara bra att ha inför nästa område vi ska till i spelet. Som ligger här borta. Det ser kallt ut. Ice cold, tänker Link. Och ser den där iskalla ölen. Där fukten och kondensen rinner på glaset. Men ni får ha det gött. Hej då.